Hej boys, kör vi ett litet demo. Bara lite snabbt ska se om jag kan filma. Just nu så håller jag på att ingestar massa data i RFID-databasen. Så som det är nu så har vi kommit upp ungefär till 6 miljoner RFID-taggar i MongoDB. Och det laddas, ingestas med ungefär 3000 per sekund just nu. Jag ska se hur bra det blir, hur bra performance blir när man gör sökningar och registreringar under tiden det laddar så här. Så det kanske blir lite segt, men det är ju inte direkt det normala användningsscenariot. Så nu ska vi se hur appen funkar på min Android som jag slutförde i morse. Vi gör sökrutan som kommer upp den första. Och vi kan börja skanna taggar. Jag ska ta och lägga den lite mer. Så här. Okej, då har vi tagg som tillhör José. Eller comment är ju José då. De laddas in alla på mitt användarnamn. Den här taggen, Fi. Den här taggen, Soran. Den här är inte registrerad, så då ska vi få fram att den inte finns. Den sökningen på en tagg som inte existerar tar lite längre tid för att få svar. Och då ska den säga tag not found. Då kan jag registrera den genom att gå till register. Jag loggar in bara. Då ska vi. Skriver in bara något boguslösenord. Jag har inte fixat. Så, då kan vi skanna en tagg. Och då ska han kolla om den finns. Och den tar ju också lite lång tid för att fatta att den inte finns. I och med att det är så mycket last på servern just nu. När den är klar, då ska den komma fram så här. Och då kan jag skriva in en comment till exempel. Det är typ Michelles byxor. Jag kan skriva bara Michelle. Så registrerar vi den. Då har vi registrerat den. Då kan jag skanna vidare. Men jag skulle kunna, typ, vi kan ta och skanna in den här. Vad händer om jag försöker registrera? Och då har jag skannat in en redan registrerad tagg. Likadant här. Men jag kan ju söka upp då. Search. Då ska jag titta på vad är det för tagg vi har här. Och det är ju då Cleavers. Om jag kollar min plånbok. Då får vi fram en Sorans busskort. Har vi i min plånbok. Vi kan dubbelkolla så att den här blev registrerad som den ska. Jag kanske skulle ha den här searching-grejen. Lysa länge. Det är i alla fall Michels. Så då har vi fått fram det datat. Sådan. Kliver. Faj. Får se. Så. Demot över för denna gång. Puss och kram grabbar.